fredag. Jag säger bara fredag. Ja, då är du. Då blir det jäkla manana. Men du, vad är det för lopp du kör då? Nej, jag tror det är distans 5 kilometer. Klassiskt. Oh, när kommer rycket? Det får vi se. Men det kommer att komma? Ja. Ja. Då är du livsfarlig, då hänger de inte med, vet du. Amerikanerna och vilka det nu är. Ryssarna. Ja. Ja. Hur är planen då? Hur är planen? Berätta. Hur planen är? Ja. Nej, jag ska försöka vara koncentrerad. Fokus. Och sen då? Har du lagt upp någon liksom tävlingsplan? När kommer rycket och sådär? efter kanske 2-3 kilometer kommer rycken. Flera ryck? Ja. Kan du inte bara säga att då smäller det, säger du då, så sticker du sen bara? Nej, det säger jag inte. Nej, du bara sticker? Ja. Ja. Efter 2 kilometer så bara, då sticker man. Ja. Då har de inte en chans. Nej. Nej. Då får de bara se röken av mig. Och sen är jag borta. Bye bye.